Jag ska förenkla uttrycket och så ser jag en parentes här. Det är ett plustecken före parentesen. Då kan jag ta bort parentesen utan att ändra några tecken. Så det här blir då tre stycken A plus B minus två stycken A minus fem plus B. Och så sen så försöker jag gruppera ihop då termer som har samma innehåll, det vill säga har jag en variabelterm här med variabeln a. Så tar jag och försöker hitta andra variabeltermer som innehåller variabel A. Så 3A minus 2A, det blir bara ett A kvar. Och så sen ser jag B där och B där, så jag får två stycken B. Och sen har jag en minus femma sådär. Så, där har vi svaret!